ut i skog. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och stoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Bilarna har odlat nyttiga grönsaker på gården. Och nu är det dags att skörda. Robotar, sluta stoja nu! Lifty kommer med trälådor. Jag är på väg! Nej, robot. Det där är ingen boll. Oj! Lifty har med sig trälådor till grönsakerna. Nu skördar vi morötterna. Och rödbetorna. Och kålhuvudena. Kålhuvud. Rödbetor. Morötter. Lifty, robotarna är trötta nu. Ja, det är så mycket kvar att skörda. Vi behöver hjälp. Lifty har rätt. Om allt ska skördas behöver de använda en skördetröska. Jag undrar om någon har en sån. Den här delen tar vi bort. Va? Leo! Jag är på väg! Leo har en del på flaket som ska monteras på skördetröskan. Det är ett tröskbord. Med det kan man dra upp grönsakerna ur jorden. Hejsan! Leo och Lea har byggt om skördetröskan. Nu åker vi till gården. Den röda roboten kör det stora fordonet. Se upp! Det kommer en tunnel där. Oh! Vad är det? Har du fastnat? Hur gör vi nu då? Har roboten kommit på någonting? Han gasar för fullt. Sluta! Skördetröskan är för stor. Hejsan! Behöver ni hjälp? Hej, Scoop! Tunneln är för trång. Skördetröskan kommer inte igenom den. Den kan jag enkelt bredda. Scoop börjar bredda tunneln med sin skopa. Stopp! Tunneln är väldigt lång. Du kommer få gräva i minst en vecka. Jag tycker vi börjar med att dra loss skördetröskan. Scoop tar i allt han kan och Lifty också. De fick loss skördetröskan. Men hur ska de få den till gården? Kära någon. Jag vet. De monterar isär den stora skördetröskan så att de kan få med sig delarna genom tunneln. Strålkastarna och glasrutorna. Leo monterar isär den stora skördetröskan. Vanligtvis bygger vi maskiner. Tror du att vi klarar av det här, Leo? Såklart att vi gör. Är ni med? Nu tar vi delarna. Nu ska de köra alla delarna till gården. Lea och Leo kör den på sina flak. Lifty puttar skördetröskans kaross framåt med sina gafflar.
Den röda roboten bär strålkastarna och Scoop tar med sig avgasröret. Hurra! Den lila roboten ser sina vänner. Alla delarna är på plats. Nu kan vi sätta ihop skördetröskan igen. Strålkastarna, ratten och förarsätet, vindrutorna, hjulen, tröskbordet och avgasröret. Vi lyckades till slut. Då börjar vi jobba. Skördetröskan skördar grönsakerna. Är du beredd, Leo? Japp. Kör igång. Morötterna har växt på åkern, men nu hamnar de på Leos flak. Nu är Leos flak fullt. Hurra! Nu är det min tur. Vi lägger alla rödbetor på Leas flak. Men oj, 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 vilken jättehög med grönsaker. Och här kommer en till. Morötter, rödbetor och kålhuvuden. Vilka mängder! Nu är vi klara med skörden. Då åker vi och leker. Vilken bra idé, Scoop. Lite ihop, Scoop. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka. För lek och skoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en hur. Här kommer Leo, hej. Och vännerna med. Leo, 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 Leo. Lastbilen Leo. Det här är en åker med vete. Lea och Leo vill leka här. Va? Aha. Vilken lek tänker de leka? Lea, försök hitta Leo. Vetet är så högt att bilarna kan gömma sig i det. Vetet är redan moget. Nu är det dags att skörda. Kom så hämtar vi skördetröskan. Det här är grävmaskinen Scoops hus. Scoop lagar någonting. Tre ägg. Och socker. Ska du lägga i äpplet också? Och mjöl. Och Scoop, du har ju slut på mjöl. Det finns inget i lådan. Och inte i skåpet heller. Och såklart finns det inget i kylen och ugnen. Oj, då åker vi till Lyftis affär. Och här kommer skördetröskan. Den samlar in vetet i sin behållare. Jag vill börja. Titta, vetekornen rinner ner på Leas flak. Så mycket vete. Hej, hej. En påse mjöl, tack. Nej, två.
stycken. Nej, vänta, tre. Nu ska Scoop köpa mjöl och baka goda kakor. Lifty! Ett ögonblick. Scoop, det här är salt. Och det här är socker. Men jag har slut på mjöl. Mjölet är slut. Men Leo och Lea har ju skördat allt vete. Titta så mycket de har. Hallå? Har ni något mjöl här? Nej, tyvärr. Men vi har vete. Oj. Vi behöver en väderkvarn. Vilken bra idé, Leo. Med en väderkvarn kan ni ju mala vetekornen och göra mjöl. Så många delar. De grå hjulen är kvarnstenar. Mellan dem mals vetekornen så att Scoop får sitt mjöl. Vi behöver två axlar med kugghjul som driver kvarnstenarna. En ramp. Fönster. Och ett tak. Robotar, vad gör ni med de där bladen? Robotarna flaxar runt med dem som om de hade vingar. Robotar! Jag behöver mjöl till mina kakor. Nu sitter bladen på plats. De roterar när vinden blåser på dem och kvarnstenarna snurrar. Lea, häll på några vetekorn. Så fin den är. Da-da-da-da-da. Mjöl! Vad mycket vete vi har skördat. Ja. Lifty har med sig några tomma påsar. Han behöver också lite mjöl. Och Scoop har fått det han behöver till sina kakor. Socker, äpplen, ägg. Och mjöl. De små bilarna hälsar på hos Lifty. Någon som vill ha kakor? Lifty och Scoop, robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och stoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Lastbilen Leo. Lastbilen Leo och hans vänner skördar alla grödorna. Vilken lyckad skörd. Leos flak är redan fullt med morötter. Kan du hjälpa till, Lea? Jag är redan här. Oj! Okej, vi behöver fler trälådor. Vill du smaka på en morot? Var ska jag lasta av dem? Där borta. Vänta! Man ska inte lasta av grönsakerna på marken. Vi kan bygga en lada. Ett slags hus.
Ja, ett hus för grönsaker, frukt och spannmål. Då åker vi nu. Vilken bra idé, Leo. Grönsaker håller sig fräscha längre i en lada. De torkar inte ut i solen och blir inte blöta i regnet. Mm. Här ska vi bygga ladan. Och här ligger delarna. Golvet. Stommen, gjord av trästolpar. En ramp. Det övre golvet. Ett staket runt den övre våningen. Några hyllor. Till vad då? Till alla trälådor. Vi behöver många hyllor. Och här kommer trälådorna. Nu ska vi bygga taket. Lampor som lyser upp insidan. Den bakre väggen. Och längst fram, några dörrar och ett fönster. Hurra! Nu är ladan färdig. Nu kan vi köra in grönsakerna. Lea lastar av morötterna. Och nu är det Leos tur. Robotar, hämta trälådorna. Är de inte lite tunga? Nej, robotarna tycker inte det. Men oj då, var försiktig. Vilken otur du har. Jag försökte ju varna er. Vi behöver en hiss. Vi åker och letar medan ni plockar upp här. Lea och Leo letar delar till hissen. Hittat något? Nej. Titta bakom er. Där är de ju. Där är de ju. Lastbilarna lastar på alla delarna till hissen och åker till ladan. Och det står många trälådor med grönsaker och väntar. Leo skyndar sig att montera hissen. Stödbenen, plattformen, räckena och två knappar. Upp och ner. Robotarna kivas om vem som ska trycka på knappen. Robotar, bråka inte nu. Ni kan väl turas om? Vilken bra idé. Den blå roboten får trycka på knappen först. Scoop tar emot lådorna. Och nu åker de ner. Nu är det din tur, lila roboten. Ner. Det går snabbare att få upp lådorna när man använder hissen.
skörden blev väldigt lyckad. Det är tur att ladan är så stor. Det här gjorde vi bra. Vill ni ha en morot? Det är inte bara grönsakerna som trivs i ladan.